Ja, det stämmer bra det. Och idag befinner vi oss inte speciellt långt från Postkodlotteriets högkvarter. Vi har nämligen landat i Tyresö. Och nu kör vi. Oh, och här inne bor Roffe. Tjena! Hallå. Är det Roffe? Det känner jag igen. Det har gått ett rungande rykte om att du är sugen på att gå till New York. Ja, varför inte? Vad bra, för jag är här för att jag ska skapa lite resfeber. Och då slänger man på en sån där liten kissemisse. Oj, oj. Upps! Det är ju så, du har ju... Det är det som du vet om. Du har ju en lott i Postkodlotteriet. Och då delar jag ut resepresentkort som är värda 15 000 spänn. Åh, herregud. Jag undrar om det är skämt fortfarande. Nej, ibland när folk ser mig så säger de att jag ser ut som ett skämt. Men jag får inte skämta om mitt jobb. För du har väl en lott, för annars har jag gått fel. Ja, ja. Men då säger jag bara handslag på den. Stort grattis. Nej, jag vill ha en kram förresten. Jag vill ha en kram. Ja, men grattis. Självklart. Idag har du vunnit 15 000 kronor som du kan resa för. Tack. Och du får även ta med mig om du vill. Som en liten bonus. Ja. Eller som ett straff. Ja, jag tar nog den där gubben där borta. Jaha, vi vinkar. Grattis att du ska åka på semester. Kanon! Jo, nu blir det dags att besöka Katja. Och hon jobbar typ här inne någonstans. Tjena, är du som är Katjas man? Det stämmer. Sitter du och käkar eller? Ja, tydligen. Ja, men då stör vi lunchen. Tjena, tjena. Men hej. Nej, men där har vi ju dig. Hej. Katja. Tycker du om att resa? Ja. Bra. Då slänger jag på en sån där, förstår du. Och idag så springer jag och delar runt 15 000 spänn i resepresentkort. Okej. Och den var till dig. Ja, men tack så jättemycket. Och var reser man då när man reser? Ja, det vet jag inte. Det får vi se. Då grattis. Och till nästa vinnare har jag faktiskt bokat ett Elvisogram. För de ska nämligen... A little conversation. Ja, förlåt så mycket då. Tjena, tjena. Kingen brukar jag kallas för. Jag vill säga grattis till vinsten och grattis till bröllopet. Ja, exakt! Grattis till vinsten och grattis till bröllopet! Ni ska åka till Vegas, hörde jag. Ja. Stämmer. Vad kan passa bättre än att jag slänger upp två resepresentkort på totalt 30 000 spänn? Du skämtar. Nej, jag skämtar ibland, men inte just nu. Inte just nu. Och de är dina. Åh, tack. Stort grattis, familj. Elvis, var med i familjekramen här nu. Underbart. Ja, och med det sagt, tillbaka till studion.